Det här är ett nyfiken påsamtal som handlar om Stella. En väldigt spännande grupp med kvinnor med ett väldigt spännande projekt. Och vi befinner oss på Smak av Stockholm. Välkommen Anette Rosvall och Maja Bertas. Tack snälla. Ja, ni har precis haft presskonferens här på stora scenen om ert Stella-projekt. Mm. Och berätta vad Stella är, men berätta också var namnet kommer ifrån. Ja, alltså det började med att vi startade en grupp som hette Kirke, alltså kraftkvinnor i köket. Och det var bland annat Lisa Förare Vinblad som startade den och drog ihop ett gäng tjejer. Och utifrån den gruppen har vi startat Stella, och namnet Stella stöttes och blöttes länge. Men sen kom vi på att Stella, det är stjärna, det är ett kvinnonamn, det är liksom... Det känns som om det är ett fint kvinnonamn som betyder stjärna. Mm. Och då känner vi att det hör ihop med det som vi vill visa. Precis. Mm. Och ni är ju själva starka kvinnor i den här branschen som är mat och dryck, förstår jag. Maja, var kommer du ifrån? Ja, jag har jobbat i 16 år med föreläsningar och provningar och utbildningar på vin framförallt, choklad också, som har varit en stor del av mitt liv. Så att, det är min bakgrund. Så jag är, som vi alla är nästan i den här gruppen, mycket egenföretagare och mycket frilansfolk som driver Stella-projektet ideellt vid sidan om det vi gör då. Mm. Och du har en matbakgrund, eller? Mm. Jag gör ju kokböcker, det är ju min huvudsysselsättning. Men sen jobbar jag även som kock på ett äldreboende. Jag skriver om mat och dryck i diverse magasin och sajter. Bland annat året runt faktiskt, där jag har en hel sida och tipsar om vin och dryck. Så, och jag har också hållit på ganska länge. Och det är liksom, vi kommer ju från allt ifrån media till kockar och det praktiska hantlangare, eller vad man ska säga. Det lät inte så positivt, men... Det praktiska hantverket och sen det skrivna hantverket. Absolut. Så att vi har en hel bredd i vår grupp. Och mycket kommunikationsmänniskor också. Mycket liksom media, kommunikation, PR, den typen av folk. Och nu, det här är ju så speciellt för att ni har bestämt er inte bara för att satsa på att premiera kvinnor inom olika yrken med det här Stella-priset som ska delas ut i januari nästa år på Spritmuseet. Exakt. Utan också att det bara kommer vara kvinnliga gäster och kvinnor i juryn. Precis. Hur har ni tänkt där? Ja, vi har dessutom tänkt att alla som arbetar med Stella-galan ska vara kvinnor. Ja. Så vi letar efter kvinnliga ljudtekniker, vi letar efter kvinnliga vakter, och att alla delar ska vara kvinnor. Och det är någonting vi vill göra den här första gången som vi gör för att visa att det går och att det finns möjligheten. Det handlar också, det är många som frågar sådär, jaha, får bara tjejer komma på galan, vad är grejen med det? Det handlar också lite grann om att vi vill såhär, visualisera med det stora antalet besökare vi kommer att få hur många tjejer som faktiskt finns i den här branschen. Så det tycker jag är en ganska viktig del. Och sen det här som Manette säger, att vi har tagit beslut om att bara ska vara kvinnor. Ja, vi kör så i år, får se hur det blir nästa år. Men jag menar, så att säga, nomineringarna som jag har till exempel, det är fritt för alla att skicka in ett mejl och nominera en person till ett pris. Så att män kan absolut liksom delta i det hela, i processen. Men de får tyvärr hålla sig hemma den 29 januari när vi andra går på fest. Jag skulle säga det också. Vi har en hemsida som är gjord av en reklambyrå där det också bara är kvinnor i den arbetsgruppen. Mm. Så det är verkligen ett kvinnligt projekt. Mm. Och det känns faktiskt riktigt roligt att göra det. Men jag sa just till en reporter här från Besöksliv att när vi känner att det inte behövs mer, då bjuder vi in alla till en stor brakfest och sen så släpper vi, för då känner vi att vårt jobb är gjort. Vi hoppas att det går fort, men det har det inte gjort hittills, så kanske vi får hålla på länge. Men om det nu finns så många kvinnor i branschen, varför är de inte synliga? Ja, det finns ju randiga och rutiga orsaker till det, men det är ju svårt att komma in. Alltså, kockvärlden har ju varit extremt manlig under en väldigt lång tid, och då krävs det både starka kvinnor, förebilder och män som vill släppa in och kanske ändra på saker. Och vi vet att det finns jättemånga duktiga killar
som verkligen jobbar för det här och som är bra på att släppa in och hylla och puffa. Men det krävs en större, ja, men titta på årets kock, hela föreningen årets kock. Alltså vad är det, Malin Söderlund och Karin Fransson? Alltså är det Brydlingssystrarna. Liksom det är fyra av hur många som helst. Så att, vi behöver puffa. Jag tror att det är ganska svårt att svara på den här frågan. Varför det ser ut som det gör. Det kan liksom vara socialt. Det kan vara, skulle kunna finnas en, det här låter helt knäppt, men någon form av nästan så här, genetisk bakgrund till att kvinnor kanske inte är lika pushiga. Alltså jag vet inte. Det är faktiskt supersvårt att svara på. Ganska laddat. Det är väldigt laddat. Man börjar prata om att så är kvinnor och så är män. Absolut. Då är man i... Sätta etiketter liksom. Då får man mycket mothugg och ingen vet riktigt varför. Men om jag säger så här, varför tror ni att inte kvinnor startar egna restauranger och hotell? Men det gör de. Ja. Alltså den senaste restaurangen som är nystartad nu, det är Isabellas Bocca som startas i Östermalm. Hon är ju verkligen bilden av en stark tjej som gör det hon vill och startar en restaurang. Så det gör de. Frida Ronge är ju ett fantastiskt exempel på... Absolut. Det kommer ju mer och mer, men det har inte gått tillräckligt fort. Och därför känner vi att vi behöver visa på alla de här exemplen som faktiskt ändå finns. Och jag menar, nu pratar jag Stockholm eftersom jag bor här. Men herregud, titta på Titti i Malmö och Katja i Göteborg. Alltså det finns så många tjejer. Och Katja Palmdal tror jag heter i Göteborg. Så att det finns jättemycket bra tjejer som gör bra saker. Men vi vill visa det, de som kommer underifrån, att det finns flera. Alltså för oss handlar det lite om att lyfta fram och bara belysa den här gruppen. Det är väldigt viktigt, som vi pratade lite om tidigare också, att det handlar absolut inte om att vi så här är mot män på något sätt. Nej. Och det är väldigt viktigt för oss och tycker jag, och så att folk ska förstå det, att det här är liksom inte någon sån typ av rörelse. Nej, utan det är bara så här, vi fokuserar på tjejer bara. Vi ger dem utrymme helt enkelt. Vi ger alla oss en plattform och ett fokus. Och det är väl inte så konstigt. Nej. Och ni hoppas, hörde jag på scenen att ni sa att unga tjejer som pluggar, för det är ju många olika ämnen, det är inte bara mat, det är servis och det är kommunikatorer och bar och sommelier, hela branschen. Så hur ska ni involvera dem, de unga? Ja, alltså dels så hoppas vi att det ska bli, som vi sa, att skapa förebilder nu med de här priserna, naturligtvis. Så att unga tjejer känner sig, gud vad schysst, liksom. De här tjejerna som vann pris, det känns inspirerande. Sen, vi har lite så här små grejer på lut, men jag vet inte hur mycket vi kan avslöja om det. Men det finns en tanke att på själva galan också involvera elever. Ja. Till exempel tjejelever i det här fallet framförallt kockstudenter för att också ge dem utrymme och bli liksom, så att säga, man behöver inte alltid använda affischnamn, utan jag tänker mig att man skulle också kunna lyfta ett gäng okända studenter från en kockskola någonstans som också får samma utrymme som någon av de här stora tjejerna. Och sen får ju de då jobba med de här namnen och se de här namnen och vara på samma fest som de här namnen som de kanske tycker liksom är fantastiska. Och exakt, bonda och nätverka. Så att vi kommer att försöka, alltså det här kommer ju bli ett nätverk. Och det är det vi vill, att man på samma sätt som männen alltid har gjort, nätverkar stötta varandra. Och tänka liksom, ja men just det, vi behöver en kock, ja men då kollar jag i mitt nätverk och då blir det en tjej. Och det är det. Och är med god spridning över landet har jag eftersträvar. Vi har norr till söder. Det är verkligen jättebra. Olika åldersgrupper, etnicitet. Alltså vi har verkligen försökt få en stor spridning så att det kan bli väldigt mycket storstadsfokus annars. Och det är också viktigt att det inte bara känns som att det är någon Stockholmsgrej liksom, eller
Men man kan läsa mer om det här priset och man kan nominera på er hemsida. Som så är... småningom kan man göra det. Den är inte riktigt klar än, men stellagalan.se är jättelätt. Lätt att komma ihåg, stellagalan.se. Och vi finns även på Facebook och på Instagram och så småningom på Twitter. Den har vi inte riktigt fått igång än, men vi kör så rika. Ja, så man kan följa allt som händer, allt spännande. Ja. Jag önskar er verkligen varmt lycka till. Så jag hoppas se er om ett år. Jag önskar dig välkommen den 29 då. Ja, det är verkligen. Jag bokar in det direkt. Perfekt, det är bra. Tack så mycket. Tack.